Notability, ett enkelt verktyg för dokumentation. Vi har sedan länge låtit de äldsta barnen på förskolan planera upp varsin idrottslektion. Vi har nu tagit det ett steg längre. Barnen har nu fått planera, reflektera och analysera med hjälp av iPad. Med ritverktygen som finns i Notability har barnen ritat upp sin idrottsplanering. Vi har sedan med hjälp av skrivverktyget dokumenterat barnens tankegångar. Du har ju man ritat så himla bra här. Hur? Man klättrar upp på dem, ja. Hoppar man ner om man har skrivit upp på dem. Och så ska det ligga till man har på andra sidan. Så hoppar man ner. Kom, väl på plats i idrottssalen har barnet som planerat fått förklara sin uppvärmning, aktivitet och avslappning med hjälp av planeringen på iPaden. Man ska hoppa där, landa på madrassen och springa iväg igen till andra saker. Med den igen. Först kör med den, sen dit och sen hoppar man. Vilket håll skulle man springa? Det. Men där pekar ju pilen. Och så kan man lägga sig på madrass, helst i mitten, för då får man poäng. Okej. Man ska göra så 3 gånger. Det som du hade planerat, för det är ju faktiskt du som har planerat denna lektionen. Och det blev som jag hade planerat. Det blev det. Så du är nöjd med din idrottslektion? Det kan inte vara så att man är som får planera sig. Då börjar vi. Är ni med nu då? Med hjälp av mikrofonen som den blåmarkerade pilen pekar på kan vi även spela in samtalen och reflektionerna som sker kring idrottsplaneringen. Materialet kan enkelt sparas ner i en PDF-fil som sedan kan skrivas ut. Det går även bra att spara ner PDF-filer i Notability. Sedan kan ni använda ritverktygen för att arbeta vidare med materialet.